Ja, den här sportsändningen drog ut på tiden. Vi ber om ursäkt för det till er som väntar på den pjäs som vi nu ska avsluta onsdagskvällen med. Det är den sista i Örebro TVs serie Tre folkliga komedier. Frövi nästa. Vi på stig ner i Örebro. Hej, hej. Vi till Köping. Nästa Frövi. Frövi nästa. Jag ställer om en trevlig sommar. Är det från skolan nu eller? Ja, får ni besvär om biljett? Nej, men var inne! Ångra mig. Nej, vad löjlig du är. Va? Det är ingenting att ångra. Det ser snyggt ut det där. Tänk om det blir fel alltihop. Ah, vadå fel? Det finns ingenting som kan bli fel. Hur är det? Ja, men lite nervöst är det i alla fall. Vadå? Du ska inte spela den där lilla oskulden ifrån landet. Va? Jag har väl varit med för. Ja, men det är första gången man är... Tjejer, vad ni än gör, gå inte in på muggen med det vita krysset. Ja, kom ihåg det nu. Inte på muggen med vita krysset. Vänta, vänta, vänta! Det kommer.
Vad spännande. De är väl inte för hårdhänta? Du, skynda dig nu. Skynda dig nu. Allt klart? Ja. Mm. Alldeles i ordning. Lejlig hö. Kärringgrill som inte har någon fru. Ah, larva dig inte. Öppna paketet. Ja, ja, men vänta nu. Ja, ja. Herregud, vilket paket. Hej. Var du nära? Jaha, tackar. Är du här? Ja, de övertalar mig. Det kanske inte var så lyckat. Det grejer sig nog. Ja, det var länge sedan. 4 år sedan. På Kanarieöarna. Kul att du kunde komma. Kan... Jag har korten med mig. Alltså, vad fan, ta den här. Är det du som inte borde? Ja, håret blev väl alldeles rufsigt när jag låg där nere. Herregud. Va? Gick det så hett till? Åh, ja. Han trodde det var allvar. Så. Ska du se. Du, vilket rum bor ni på då? 15. Ses vi då? Vi får väl se. Han brukar slå knä vid 12. Va? Så, nu är det klart. Och så dricker han så mycket.
för jävligt pinsamt om det blir bråk med mina kompisar så. Och så snackar inte så mycket, va? Tänk på det. Jag tror inte de är intresserade av din försupna farsa eller dina självmordsförsök. Tänk på det. Framförallt inget björnsnack ikväll. Jag vill inte höra ett ord om björnar. Förstår du? Ja! Jag säger väl välkommen då, Gunnar. Välkommen till Frövi Hotell och välkommen in i den gyllene medelåldern. Ja, det kunde du inte tro när du gick på tåget i morse att du skulle hamna här. Va? Ja, ja, jag hoppas att du får den rena kalsongen. Ja, bollen är runt om i sådana vi bunt. Ja, åh, flickan var så frusen och hade istappar under blusen. Klir, klir, klir. Åh. Du vet, har man varit med i showbiz i 30 år som jag, då har man lärt sig att man måste äta riktigt innan man uppträder. Man måste lägga grunden. Annars kan det bli långa kvällar. Ja, du ska få se själv när du har varit med några år. Går du ihåg? Ja, det är där jag just det. Var... Den där fjölsvinen. Ja, fjölsvinen. Men titta, där är puppen och lilla... Ja, vad heter hon? Daisy Dice? Ja, Daisy Dice på nya huvudet. Ja. Och här är du på den där utflykten när du blev så full. Nu kommer du ihåg, titta. Här går hon på den utflykten som jag berättade om. Han är ju... skit i den. Jo, och här är bussen som Sven, åkte hem. Sven, titta på den bilen. Busschauffören som blev så förbannad. Ja, du har alltså inte hittat till flygplatsen. Inte hittat, han blev så förbannad för att du spydde. Så han fick köra runt. Spydde, han körde tillbaka till hotellet hela kvällen. Sven. Han hittade den där gubben. Nej, det var inte. Vad är den där barnen? Enda barnen? Barnen! Alltså, enda barnen. Grundade alltihopa. Martini heter den. Ja. Martini. Det var så det Martin. Ja, de har tappat en mosa. Titta. Titta på den. Titta. Ja. Det var vackert. Nej, men det var vackert det där. Från, vad heter det? Det är visst från Gran Canaria. Nej. Jo. Titta. Det är vackert. Det är en björn. Mm. Nej, men det här är något fel. Åh, den där kommer jag ihåg. Jo, där var lilla bilen. Åh, är det du som kör? Ja, men du får hålla asken. Nej, det vet du. Har du glömt allt? Det här kommer jag väl ihåg. Nej. Jo. Ja. Ja, det var där. Ja, det var där du ramlade i. Det var ja, det kanske var. Ja, förstås. Jag tar inte alla utan de på oss, förstås. Är det du som kör det? Jag har inte sån hatt, eller? Men har du körkort? Nej, det vet du. Har du glömt allting om mig? Ja, men herre, ska jag komma titta, där är det där lesbiska paret. Kom du ihåg? Nej, men titta. Titta. Okay. Ta bort slängen. Det var vackert. Ja, det var en vacker bild faktiskt. Mm. Här är sådana bakifrån i valkan. Vad är detta? Nej, jag vill ha in lite mer sallad. Du, är det en Morris Minor? Far inte runt med de här korta. Tyst, Morris, tyst. Jag har ju alla. Tyst. Men varför ska vi lite ljus? Är du 56 här? Ser du inte baklyktorna? Skålar du mig? Ja. När du nu
Gunnar har tagit steget upp i den högsta divisionen. Steget in i medelåldern. Så... Det är inte som att förlora en dotter utan mer som att få en son. Tyst nu, lilla gubben, annars tar vi flaskan ifrån dig. Jo... För några år sedan så gjorde jag en resa från Hultsfred. Jag var där på en försäkringskonferens, kanske du kommer ihåg. Det var en kurs vi hade där om husdjursförsäkring, men nåja. Så tog jag tåget därifrån. Och står i korridoren där. Och bakom mig har jag då muggen. Så rasslar det till på muggen där, och så öppnas dörren. Ja, så sticker det ut en kille, sticker ut huvudet där. Och jag tittar ner lite förvånad. Och så här, har du någon papper? Nej, jag har ingen papper. Ja, jag står där och röker lite grann. Och han håller på med någonting. Så öppnar han igen. Så frågar han, du har ingen tidning eller så? Nej, så tyvärr, du har ingen tidning. Stänger han igen och låser ut. Öppnar genast, boom. Men du, vad fan? Kan du växla en 100-lapp? Nej! Sven-Erik, tack så bra för mycket mänsklig historia, du. Ja, småsedlar. Hur ska du få upp det här nu då? Men vad fan, är ni anställd, Jesse? Vad är det som pågår här då? Vad pågår här då? Vad ska de hitta på nu? Vi har faktiskt en liten födelsedagsmiddag här. Skulle inte det vara tillåtet, eller? Jävla kontrollsamhälle. Men det här måste vara något missförstånd. Vi har fått in en anmälan här om bortförande. Våldsamt motstånd. Det här ska jag förklara för herrarna. Polisen är här. Jobbar du svart? Nej, det gör jag inte. Ja, vad spelar det för roll? Efter 30 år i branschen har man varit med om det mesta. Jag minns en gång på ett hotell i Stockholm. Nej, men jag måste skriva rapport på det. Men det finns ju ingenting att rapportera. Ja, men nu... Nej, men detta är ett skämt. Vi är gamla polare. Jo, men nu har du gått in på data. Nej. På data? Jag blir så förbannad när man skyller på datan på det här sättet. Ja, som förfärlig huvudvärk. Mm-hmm. Det är nog åldern. Ja. Tror du det? Men då sa jag att det var inte alls det. Det trodde inte jag på, utan jag stolpade upp där. Och det var precis då du kom ner för trappan. Hon hade ju varit ute hela tiden, så fattade jag inte vad överhuvudtaget var det var fråga om. Och det var då jag kläckte ur mig, kommer du ihåg? Ja, och sen kom ju hon in. Ja, och då var det ju hon som fick säga till oss att nu måste ni komma, för om ni inte skyndar så... Vad gullig du var då, Gunnar, när du kom ner för trappan. Ja, nej, men visst var det för mysigt då? Jo, visst. Han diskuterar datateknik med polisen ute i garderoben. Han är inte klok. Nej, är det det?
säkert att han slocknar vid 12-tiden. Mm. Det är väl så säkert det kan bli. Gör han alltid. Kan du lova det? Mm. Du går väl ännu fortare för du ber honom visa slipstricket. Gör han det fortfarande? Mm. Han har inte förnyat sig på de senaste 15 åren. Har du det? Följ med mig, håll i mig hårt i tanken. Se på mig och le mot mig, håll. Vi ska om igen det ord som förr du sa till mig. Jag älskar bara dig. Jag älskar bara dig. Du vet, du måste ju göra någonting åt det här. För min bästa. Ja, det är precis vad man borde göra. Det är helt. Va? Alla initiativ? Nej, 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 det ska stoppas. Jag skulle bara se hur mycket papper man måste fylla in när man har eget företag. Ja, det kan jag tänka. Men vilka jäkla tider. Komma in i det. Det pågår här. Vi måste rapportera till datan. Ni måste inte måste... ett jävla skit. Och jag ska tala om för en sak som gör mig förbannad. Så jag blir så förbannad när man skyller på datan. När det är ens eget jävla fel alltså. Du vi drar. Ja. När det är ens eget jävla fel va? Sven-Erik. Va? Du. Det här är mina kompisar, va? Du ska ju fan i att snacka skit om mig. Du då. Jag såg nog fan att du snackar med Sven-Erik. Men du, det säger jag. Av att du svamlar en massa skit i några av dem, va? De känner mig. Vi har gått i skola ihop. Vi har sparkat fotboll ihop. Du ska inte snacka skit om mig. Du är ingenting utan mig. Förstår du? Ingenting. Så sakta vandrar du.
komma in, eller? Det går väl bra? Ja, ja. Ja, ja. Då får vi be om samtliga biljetter här, då. Samtliga biljetter. Vad här har vi dem? Nu ska vi ha utomhuskupé, inomhuskupé, hundkupé och barnkupé och toaletten här, ja. Så hur det typ... Nej, men snälla du, du skulle ju gått av här vid Frövi. Du har ju åkt för långt. Vi är i Frövi. Ja, så är vi i Frövi. Jaha, då blir jag mörsig. Du, får ta lite? Ja, det går väl bra. Du vill väl ha lite, va? Nej, tack. Jo, vad fan. Det här står ju 750 glas. Det är klart det ska vara sin. Snabbt den innan de ser det gängt. Säg stopp. Stopp. Tack för den. Så. Skål på dig. Skål för Frövi. Hej. Är detta nu Ristikko? Ristikko? Ja, det är rätt. Finska betyder korsord. Ja, precis. Ristikko. K. Ristikko. Mm. Du, hur länge jobbar du då? Hur länge har du öppet? Ja. När går du hem? Till 12 går det väl bra, men sen måste jag stänga här i köket. Ja, stänga sen när du har stängt kan du komma ut och dansa med mig. Nej, det går inte. Men jag tänkte, om ni vill ha någonting så är det bra om ni säger till så snart som möjligt. Innan dag? Ja. Men sen när vi har stängt här så kan väl du och jag dansa? Fyrka, du och jag. Då åker jag hem. Jaså, jaha. Men du, jag tänkte på det när jag satt ute, det är inte varje dag man fyller år. Sådana här konstiga saker händer. Nej, och det är du det. Alltså, ja. När fyller du år då? I november. I november? Vilken datum? Den 13. Är det, kan det vara fredag tror du? Fredag den 13, nej. Vi börjar med vodka. Så mycket har nu gäller det. Det är, vad bra det var. Är du med nu? Ja. Nu tar du glaset så. Och så i handen alltså. Mm. Och så knackar du det i bordet. Mm. Och samtidigt ungefär så dricker du upp alltihopa som ni får på en gång. Det begriper du. Nej. Nej, försök. Jo, Ta nu det så, ja. Mm. Och så slår du ner det i bordet. Mm. Ja. Och samtidigt så dricker du upp det som finns. Man måste komma ner till glaset. Vilket fiasko. Fan. Det måste vara fullt också. Jag fyller på igen. Du får inte tveka. Nu kör vi igen. Det är väl. Torkel, fan. Kom och visa hur det ska gå till. Jag tar det som är kvar. Varsågod, Torkel. Kan du slipstricket? Kan du köra dig fortfarande? Slipstrick? Ja. Det gör det. Visa dem bort. Gör det. Ta slipstrick. Ja, får jag be om en trumvirvel? En trumvirvel! Ha ha ha!
Vadå? Får du inte upp låset? Nej, men vänta, jag hämtar hjälp. Fan, kan du ta fel dörr, Doris? Jag sa ju åt. Sitter fast. Det är klart som fan att du sitter fast. Du, det är specialklister. Det går inte ens att få tag ut i handen. Ja, vänta ett tag. Hur kan du vara så jävla dum så att du tar fel dörr? Har du låst inifrån också? Ja, men du förstår, han låser utifrån. För säkerhets skull. Vi får slå ut sprintarna. Hörre, jag kan lägga ut henne på monitorn här så vi får en översikt av situationen. Du, de har en tv i stelskåpet. Vad menar jag att de skulle lura in dig där? De skulle spela in det och sen skulle få kassetten som födelsedagspresent. Ta det lugnt bara, Doris. Det här fixar vi, ser du. Vi fixar det här. Vi ser det på monitorn här. Ta det bara lugnt. Va? Vill du växla en hundralapp? Försvinn allihop! Ta det lugnt, Doris. Vi ordnar det här. Du, kan man skruva loss hit? Ja, ja. Jo, det har jag kollat. Fast det blir värre med limmet. Jag tar hand om det här nu. Gå in i matsalen och vänta, så ordnar jag allt. Gå nu. Kom här. Va? Du, nu vet du vad du kommer att få när du fyller 50, Doris. Det är ju synd om henne. Ah, det är väl ingen synd om henne. Hon ska ju vara så jäkla fin och sig jämt. Hon kan gå och ta det. Hörri, vi kanske kan sända det här i hotellets internmät, va? Lägg av. Va? Du, lägg av. Du var ju själv med på att vi skulle göra så här. Inte att det skulle bli så här. Vadå inte så här? Du kan väl inte backa ur nu? Alltså, du ska alltid försöka slinga runt. Håll så... käft! Jag håller väl inte käften för att du säger det? Ha? Tror man kan snacka sig ur allting? Du har alltid varit så jävla smart och deep. Lägg av! Du måste ju ordna upp det här nu. Fan, ordna upp? Jag kan väl inte rå för att din kärring får slå hela festen? Du, nu var det inte hon. Nej, det är inte fan, var det väl jag? Eller du kanske påstår att det var jag. Sluta nu, grabbar. Lägg av, du, lägg av. Du, lägg dig inte i det här. Ja, just det, lägg av. Nu. Men grabbar. Ja, men stå ut och tjafsa. Jag sköter vis för det. Du har alltid varit sån, för du har bara gått med oss. Vad fan vi än har gjort så har du alltid hängt med. Sån är du. Ja, precis. Kommer du ihåg när vi var små? Du skulle alltid ranta efter oss med dina nerpissade byxor. Och lukta piss på långt håll. Teddybjörnen för ner oss. Du kommer ihåg när vi lurade ner han i brännästen? Och hans morsa. Som hon gapade och skrek. Va? Man sprang efter honom så tog man tag i honom så här. Och han sprattade som ett litet djur. Ända tills han pissade ner sig. Men sluta nu då. Men lägg av. Upp för dig som vuxna med. Han måste ha en tjej som rider upp. Tack för hjälpen. Det är vi som ska tacka dig. Jag känner igen dig. Jag känner igen dig också.
känner du igen mig från? Från tåget. Jag åker hem med nattåget. Mm. Jag jobbar där. Jag visste inte att du jobbade här, på det här stället. Jag har jobbat här ganska länge. Kände igen dig när du kom in med maten. Gjorde du? Ja. Jag har tittat länge på dig ikväll. På tåget också när du började åka på nätterna. Du skojar. Nej, varför skulle jag göra det? Du brukar gå vid Arboga. Mm, jag bor där. Ska du åka hem ikväll? Ja visst, jag måste åka hem ikväll. Snart. Jag är ledig ikväll. Ja, du fyller ju år. Tycker du är skönt att titta på dig, tycker jag. Jag menar vad jag säger. Cirka. Det kan jag inte tro på. Varför det? Jag vet inte. Gör du bara för att förnedra mig? Nej, inte vill jag förnedra dig, älskling. Det här är en försäkringsteknisk fråga. Jag måste ha en bild på skadan, annars får vi inte ut någon ersättning. Aldrig. Men slut. Jag ska ta en bild. Ingen ser att det är du. Vin. Jag gör det ju bara för ditt eget bästa, älskling. Nallepjörnen. Du. Nallepjörnen. Hej, Nallepjörnen. Nallis. Ska du ta vägen? Jag ska sticka.
Då? Du ska stanna här. Jag ska inte alls stanna här. Bestämmer du själv om jag ska åka eller inte? Men vadå? Jag har ju videon allt upprättat här. Din video alltså. Ja? Vad skiter jag väl i din video? Skiter jag väl i video? Du tar det bara lugnt nu alltså. Ja men jag tar det väldigt lugnt. Ja. Och dessutom så bestämmer jag själv om jag tänker bli upphetsad eller om jag tänker ta det lugnt eller vad du än vill. Kolla här. Fy fan alltså, era jävla svin. Fy fan säger jag. Visst. Nu går vi att ta oss något att dricka. Ja, det är... Du vet hur det är med killar. Jag sa ju redan från början att blir det så är ju inte jag den som klänger mig kvar. Men det är ju bara att säga ifrån så att man vet. Jag vill ju vara ärlig och då vill man ju ha ärlighet tillbaka. Jag drar mig först. Du är så irriterad. Det ska inte vara så. Har man förtroende för varandra så har man. Eller hur? Om man varit med i showbiz i 30 år som jag har varit, då har man sett det mesta. Du, just det, jag måste ha min kavaj. Vänta lite. Min. Du, då säger... Tjuvlarmet! Klirr, klirr, klirr. Cirka. Titta här vad jag upptäckt. Fyr kavaj, Sven-Eriks kavaj. Titta här. Ja, men det spelar väl ingen roll. Ja, men du, jag har ju pengar i den andra kavajen och månadskortet och frikorterna. Och alla pengarna, vad ska vi göra nu? Det här går ju inte. Ja, men konduktören känner väl igen dig? Jo, men vi kan ju bli avslängda vid nästa station mitt i natten. Vi väl tjuvåka. Tjuvåka? Ja. Det här. Jo, ta den. Ta den, så tar jag den. Ska det säkert gå bra? Är du pervers? Ja, något så fruktansvärt. Får be om biljetterna. Jaha, varsågod, då har vi dem. Tackar. Cirka biljetter, ja. Min tack för det. Tack ska du ha. Ja, tack så då, för det. Jag ska aldrig glömma det. Det ordnar sig, ja, det. Vad ser du? Cirka, cirka och kunna. Ute på tripp. Du, du har inte hört den här historien om... Och din sjö.
traktar.